Socialdemokraterna på interpellation 782 av Jörgen Berglund, Moderaterna, dubbelspår Härnösand, Sundsvall, Gävle och interpellation 790 av Viktor Wärnick, Moderaterna, prioritering av dubbelspårig ostkustbana. Ordet går först till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Jörgen Berglund och Viktor Wärnick har frågat mig om jag kommer att verka för att regeringen i det kommande planbeslutet kommer att prioritera en utbyggnad av dubbelspår längs Ostkustbanan, och jag väljer att besvara interpellationerna i ett sammanhang. När den här regeringen tillträdde så var situationen sån att det under många år hade underinvesterats i svensk transportinfrastruktur. Regeringen presenterade 2018 en nationell plan där resurserna ökade kraftigt. Och nu genomförs också omfattande satsningar på transportinfrastrukturen, inte minst i norra Sverige. Så i den gällande infrastrukturplanen ingår bland annat utbyggnad av två etapper av Ostkustbanan till dubbelspår. Det är Sundsvall-Dingesjö och det är Gävle-Kringland. Och för Gävle-Kringland innebär regeringens fastställelse 2018 av den nationella planen en utökad satsning jämfört med Trafikverkets förslag. I januariavtalet anges bland annat att den beslutade nationella planen för infrastruktur ska fullföljas. Dessutom anges att det ska ske en fortsatt utbyggnad av järnvägen i norra Sverige och planeringen för att bygga Norrbotniabanan i sin helhet ska intensifieras. Regeringen har ju nyligen lagt fram en proposition för riksdagen med den största ekonomiska ramen någonsin för transportinfrastruktur. Sammanlagt uppgår ramen till 876 miljarder kronor för perioden 2022-2033. Och det här gör vi både för att ta hand om, men också utveckla befintlig infrastruktur, men också för att genomföra nya investeringar i hela landet. Ett väl fungerande transportsystem är en viktig del i samhällsbygget, och regeringen kommer fortsätta att satsa på att bygga Sverige starkt och hållbart med infrastruktursatsningar, inte minst i norra Sverige. Det är väl behövligt för att möta de stora behov som finns efter många år av uteblivna investeringar och eftersatt underhåll. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Jörgen Berglund, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack statsrådet för att han kommer hit idag och debatterar denna viktiga fråga. Nu har inte jag suttit i riksdagen på långa vägar så länge som infrastrukturministern gjorde. Hon kom in 1994, fick jag lära mig idag, utan jag kom in 2018. Men jag kommer väl ihåg mitt absolut första anförande handlade just om en dubbelspårsutbyggnad mellan Gävle, Sundsvall och Härnösand och vikten av det. Sen dess har jag skrivit motioner, skriftliga frågor, deltagit i seminarier, debattartiklar, engagerade mig kommunalt också i den här frågan. Och det här kan man ju fundera på om man vill vara lite elak då. Är jag då enkelspårig i mitt uppdrag? Nej, det är jag ju inte. Men det här är en fråga som är så pass viktig för mig att jag tycker att den är väl värd att fortsätta upprepa. Och det kommer jag också göra tills det här är klart med ett beslut att bygga ut järnvägen till ett dubbelspår. För den är naturligtvis inte bra för mig personligen. Det är inte därför jag engagerar mig, även om jag skulle tjäna restid när jag åker till Stockholm. Men den är bra för människor, miljö och företag. Fru talman, de närmaste åren så kommer det investeras över 1 000 miljarder i norra Sverige. Man kan prata om en reindustriering av norra Sverige, industrialisering av norra Sverige. Det kommer att göra och skapas tusentals nya jobb. Norra Sverige kommer att bli attraktivt att bo i. Det kommer att behövas en stor inflyttning för att klara det här. Det kommer att bli nödvändigt att ha en järnvägskapacitet som också kan svara mot de behov som de nya företagen kommer att behöva. I min hemstad Sundsvall till exempel så etablerar sig ett företag som heter Renewcell. Otroligt spännande, som återvinner textilier i ett område som det finns mycket att göra på internationellt. De kommer att ha stora behov av att kunna transportera både till järnväg och till sjöss. En sak som är gemensamt med de här alla investeringarna i norra Sverige är att de har hållbarhet som ledstjärna. Det handlar om att göra stål utan kol, batterier till att elektrifiera fordonsflottan och så vidare. Men det är ju också så att både människor och varor kommer att behöva förflytta sig, framförallt då varor eller godset. För det som kommer tillverkas i norra Sverige är till stor del också för exportmarknaden. Och här fyller ju järnvägen en avgörande roll. Men som det är idag så finns det ju inte varken kapacitet eller ens järnväg på plats för att kunna lösa det och möta de här utmaningarna. Och här anser jag då att ett dubbelspår med Gävle, Sundsvall, Härnösand är en nyckel. Och fru talman, jag sa ju en nyckel. Den andra nyckeln är ju faktiskt Norrbotniabanan.
som jag en helhjärtat stödjer och som jag också uppfattar att regeringen stöder, i alla fall retoriskt. Vi får ju se när den blir klar. Men det är ju det här jag inte riktigt förstår, fru talman, varför regeringen i olika sammanhang nämner, senast nyligen i sitt svar så nämner ju infrastrukturministern att hela Norrbotniabanan ska fullföljas. Men jag har faktiskt aldrig hört infrastrukturministern säga att hela Nya Ostkustbanan ska fullföljas. För att om vi bara bygger Norrbotniabanan, då kommer ju problemet att bara flytta sig eller vara kvar när tågen kommer från, låt oss säga, Luleå ner till Västerasby, norr om Härnösand, för där tar det ett enkelspår vid ner till Gävle. Då blir ju så att säga den investeringen inte fullt ut utnyttjad. Och det tycker jag vore synd. Och det är min ärliga fråga till infrastrukturministern. Vad är logiken i det här med en utbyggnad av Norrbotniabanan men inte säga att Nya Ostkustbanan ska också byggas? Det skulle jag förvänta mig och gärna se ett svar på. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Viktor Wärnick, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag får inleda med att tacka infrastrukturministern för svaret på Jörgen Berglunds och min respektive interpellation. Frågan om dubbelspårsutbyggnad av Ostkustbanan är av mycket stor vikt för alla som bor och verkar i mitt hemland Gävleborg. Hela Hälsingland och Gästrikland skulle dra stor nytta av förstärkt kapacitet på järnvägen och det brådskar med beslut. Järnvägsbanan längs ostkusten är bland de mest trafikerade enkelspåriga järnvägarna i landet och är i skriande behov av kapacitetsutbyggnad. Järnvägen mellan Sundsvall och Stockholm förser hela Sverige med viktigt gods och kompetenta individer som dagligdags pendlar och transporteras längs aktuell sträcka. Och en utbyggnad skulle inte bara ge en avsevärd tidsvinning för resenären och pendlaren utan också möjlighet till stor avlastning för trafiken på vägarna där gods i allt för stor utsträckning idag istället transporteras. Fru talman, jag menar att det krävs ett skifte i synen på det Sverige som ligger norr om Dalälven. Länen norr om denna älv är faktiskt centrala för att hela Sverige ska fungera. Industrierna, de entreprenöriella krafterna, naturtillgångarna och alla idoga människor som varje morgon ställer klockan för att gå till jobbet, de behövs för hela Sveriges skull. Eller för att uttrycka sig mer konkret, utan varuleveranser och produktion som kommer ifrån eller sker i andra delar av landet än storstäderna skulle det mesta stanna av. Transporterna från de norra länen till Stockholm och vidare ut till resten av Sverige och Europa måste prioriteras. Och en utbyggnad av Ostkustbanan till dubbelspårig järnväg är därför central för att hela Sverige ska fungera. Och inför planbeslutet som regeringen har att fatta om lite drygt ett år finns alltså en stor förväntan om att man prioriterar en dubbelspårig Ostkustbana. Och färska beräkningar som gjorts av Nya Ostkustbanan, ett bolag som ägs av Region Gävleborg och Region Västernorrland ihop med många av de berörda kommunerna, visar att den samhällsekonomiska nyttan är god. Det region- och kommunägda bolaget har använts av Trafikverkets beräkningsmodeller. Men istället för att dela upp sträckan har man utgått från att det som sig bör ska vara en sammanhållen investering för hela sträckan. Och anledningen till att det här är en nyhet är ju därför att Trafikverket från början valde att dela upp sträckan i 17 delsträckor. Man har dock gått i rätt riktning till att det nu är 5 funktionella etapper, men det räcker ju inte. Ostkustbanan behöver ses som den helhet den faktiskt är. Och då skulle en dubbelspårig Ostkustbana Gävle, Söderhamn, Hudiksvall, Sundsvall, Härnösand innebära en samhällsekonomisk nytta på 45 miljarder kronor. Netto efter avdrag för byggkostnader, räntekostnader, drift och underhållskostnader är ändå 13 miljarder kronor. Detta framkommer efter försiktiga beräkningar, vilket troligen innebär då alltså en högre samhällsnytta i realiteten. Och fru talman, lönsamheten är god för hela Sverige att bygga ut Ostkustbanan. Och med anledning av detta så vill jag därför fråga infrastrukturministern, kommer också regeringen att vilja se hela Ostkustbanan som en sammanhållen investering? Och är det då inte så att det är en klok åtgärd att i kommande planbeslut ändå prioritera en utbyggnad av Ostkustbanan till dubbelspår? Tack. Tack för det. Då går ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack också interpellanterna. Jag uppskattar verkligen engagemanget och jag kan också säga att jag tycker verkligen om argumentationen också.
Vad härligt att höra moderata riksdagsledamöter diskutera och engagera och prata om industripolitik. Det händer inte ofta. Jag satt ju här i kammaren när Fredrik Reinfeldt som statsminister sa "The industry sector in Sweden is basically gone." Det var ordet från landets statsminister som sa att industrin är på dekis, är på väg bort. Vi satsar på tjänstesamhället och så subventionerades sängbäddning och ruttjänster infördes istället. Och jag och nuvarande statsminister som då var IF Metalls ordförande Stefan Löfven arbetade intensivt med det vi då började kalla en nyindustrialiseringsstrategi. För Sverige måste, om vi ska kunna bibehålla vårt välfärd, ta vara på de industriella kapaciteter och kunskaper vi har. Vare sig det är fordonsindustrin eller om det är skogsindustrin eller gruvindustrin eller läkemedelsindustrin. Och vi ser ju nu resultatet med 1 1500 miljarders investeringar i norra Sverige. Hybrid, Green Steel eller Northvolt. En framgångsrik satsning på nyindustrialisering i Sverige. Det hade inte varit möjligt med en moderatledd regering. Och redan på den tiden så föreslog vi också att vi skulle bygga Norrbotniabanan för att kunna fullfölja bra godstransporter längs Norrlandskusten. Det första som gjordes på den tiden var att lyfta bort Norrbotniabanan i nationell plan. Minska den. Och faktum är, även om jag inte tvekade en sekund på engagemanget hos ledamöterna från regionen, det uppskattar jag, så ska man ändå konstatera att alldeles strax så ska ju riksdagen rösta om pengar till infrastruktur. Och då kommer ni att rösta för 30 miljarder kronor mindre på utvecklingsanslaget. Mindre pengar till infrastruktur till satsning. Och jag noterar ju att gruppledaren för Moderaterna i infrastrukturfrågor finns i salen, så att var välkomna till pausen sedan diskutera frågorna med henne. För konsekvensen av Moderaternas egna förslag är minskade resurser. För om det då inte är Göteborg-Borås eller Lund-Hässleholm eller Ostkustbanan eller Norrbotniabanan, vad är det som ska bort? Vi har i infrastrukturpropositionen föreslagit 876 miljarder, närmare 900 miljarder kronor. Den största satsningen någonsin, och inte minst när det gäller ny infrastruktur. Och redan idag görs ju stora satsningar. Jag nämnde Dingesjö, jag nämnde Gävle-Kringland. Och jag har inga bekymmer med att tycka att det är väldigt utmärkt om vi i Sverige kan få ett fungerande transportsystem med järnväg. Vare sig det är fyrspår Stockholm-Uppsala, via Gävle, via Sundsvall, via Norrbotniabanan. Det är ju därför vi genomför den största järnvägssatsningen i modern tid. Och vi gör det efter år av underinvesteringar. När andra regeringar valde att nedprioritera satsningar på järnvägen. Därför var det en viktig signal när vi 2018 kunde ta spadtaget och påbörja bygget av Norrbotniabanan. Därför var det en viktig signal när vi utökade satsningen på Ostkustbanan. Det är under socialdemokratiskt ledda regeringar som vi nu ser till att vi satsar på Ostkustbanan, Norrbotniabanan och för den delen också på Malmbanan. Och vi har i det förslag som ledamöterna i den här interpellationsdebatten ska rösta om ett läge där regeringen föreslår 30 miljarder kronor mer på utbyggnad av järnvägssystemet än vad Moderaterna gör i sitt motsvarande förslag. Så grundfrågan tillbaka till de båda interpellanterna, fru talman, det får ju bli, var ska de pengarna tas om det då inte är på Ostkustbanan? Vilka projekt tycker ni ska strykas i nuvarande nationell plan? Tack för det. Då går ordet till interpellanten Jörgen Berglund, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag kan väl konstatera att jag hade tänkt att det här skulle vara en diskussion om argument varför det här är viktigt, men infrastrukturministern han nyttjar hela sitt andra anförande att angripa den tidigare alliansregeringen. Det är ju ett känt knep både från honom och andra statsråd. Och sen går på och vill ha svar på frågor från oss. Och då får jag väl påminna statsrådet att det är statsrådet som svarar på frågan inför riksdagen, inte tvärtom. Men jag vill ändå kommentera två saker till statsråd Thomas Eneroth. Ett, det var alliansregeringen som man så gärna ville prata om, som besluten om Gävle-Kringlan och Sundsvall-Dingesjö faktiskt kom. Nummer två, svaret på frågan om de 30 miljarderna är tämligen enkel. Vi tänker inte bygga ut höghastighetståg i Sverige för hundratals miljarder. Jag tror att det är statsrådet som ska svara på var ska han få de där hundratals miljarderna ifrån. Fru talman,
Jag tog upp vikten av att ha ett dubbelspår, ett nationellt perspektiv kopplat till industriinvesteringarna. Men om vi zoomar in lite mer och tittar mer regionalt, lokalt och tittar vilka effekter sånt här dubbelspår skulle få. I morse tog jag tåget från Sundsvall till Stockholm. Det tog 3 timmar och 35 minuter. Jag tar samma tåg, eller inte samma tåg, jag åker samma sträcka tillbaka, 3 timmar och 35 minuter. Det är ju ingenting som man vill göra varje dag precis. Och då vill jag också notera att 15 år sedan då tog den här sträckan 3 timmar. Det är alltså så att restiden har ökat. Det måste tämligen ses som ganska unikt. Och i en tid när vi uppmanar människor och företag att tänka hållbarhet så vill vi att man ska välja tåget framför flyg och bil. Då kan ju inte restiderna öka. De måste ju minska. Fru talman, för att dagspendla så brukar man prata om en restid på ungefär 1 timme. Om jag sätter mig på tåget till Sundsvall idag, då hinner jag åka till Hudiksvall en sträcka på ungefär 8 mil på 1 timme. Med ett dubbelspår, då skulle jag hinna ända till Gävle som är 21 mil söder om Sundsvall. Det här betyder att människor och företags tillgång både till arbete, till studier och till kompetens skulle mångdubblas i våra 2 län, Västernorrland och Gävleborg. Till Arlanda skulle det till exempel ta 1:45 från Sundsvall. Jag skäms inte för att säga, då tror jag inte Sundsvall faktiskt skulle behöva en flygplats. Inte den storlek som den är idag, utan då skulle Arlanda kunna bli även Västernorrlands regionala flygplats som tar oss ut genom världen. Jag tror det skulle vara väldigt bra. Fru talman, i en tid när arbetslösheten i våra 2 län, Västernorrland och Gävleborg, är hög, högre än i Sverige i genomsnitt, och i en tid när företag ropar efter kompetens, då är det ju avgörande att människor kan röra sig inom ett stort område för att hitta arbete. Med det här dubbelspåret skulle arbetsmarknaden, som idag är det 4 arbetsmarknadsregioner, de här 2, eller om det är 5 till och med, det skulle bli en arbetsmarknadsregion med över 500 000 människor. Det skulle bli den klart största norr om Uppsala. Och då får jag väl påminna om att det området är 2/3 av Sveriges yta. Fru talman, Sverige har faktiskt inte råd att inte bygga ett dubbelspår mellan Härnösand, Sundsvall och Gävle. Sverige, svenska företag och miljön behöver ett dubbelspår. EU, fru talman, har förstått vikten och pekat ut sträckan som är då berättigad till medfinansiering med upp till 50%. Så viktigt tycker till och med Bryssel att den är. Så nu, Thomas Eneroth, när ska regeringen göra slag i saken och resonera på samma sätt som man gör i EU? Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Viktor Wärnick, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, det råder fullständig enighet bland Gävleborgs kommuner att det är helt nödvändigt med en dubbelspårig Ostkustbana. Moderater, socialdemokrater och alla andra, ministerns partivänner och mina, kommunalråd och regionråd, majoritet och opposition, inland och kusten, hela Gävleborgsbänken här i riksdagen. Det är alltså ingen partiskiljande fråga. Och jag söker inte heller konflikt, om det nu är vad infrastrukturministern tror. Det här handlar till syvende och sist om förutsättningar för att leva, bo och verka norr om Dalälven. Och det kokar ner till en fråga om prioriteringar i den nationella planen. Och det är ju därför det är så glädjande att helhetsbaserade kalkyler i enlighet med Trafikverkets metodik visar att nettonyttan av en dubbelspårig Ostkustbana är positiv. Sträckan Gävle-Härnösand är idag en problematisk flaskhals för den järnvägstrafiken. Det hjälper ju därför inte att bygga ut annan järnväg i anslutning till Ostkustbanan. Ostkustbanan fortsatt ska utgöra den svagaste länken med trängsel på enkelspårig räls. Exempelvis hindrar ju denna flaskhals att fullt ut kunna nyttja Botniabanan och Norrbotniabanans potential, trots att dessa banors utbyggnationer som ministern nämnde. Och jag menar att vi behöver bygga ihop svensk järnväg och inte fragmentera den. Fru talman, det är mycket glädjande att stora investeringar i bland annat industrierna nu görs i länen norr om Dalälven. Men för att fullt ut kunna nyttja de här tillväxtfrämjande insatserna, då krävs förbättrad infrastruktur som också kan få ut produkterna på marknaden i resten av Sverige men också Europa. Och då behövs en dubbelspårig Ostkustbana. Annars riskerar Sveriges längsta flaskhals med 27 mil enkelspårig järnväg att kraftigt försvåra och förstöra allt det goda som nu planeras och genomförs. Arbetsmarknadsregionerna skulle stärkas.
Människors restider förkortas och miljön skonas. Fru talman, jag skulle vilja att infrastrukturministern resonerade om hur prioriteringarna i den kommande planen kommer att gå till. Vilka kriterier kommer att användas och i vilket scenario han kan tänka sig att en ny dubbelspårig Ostkustbana inte kan tänkas nå upp till de krav på nytta som det gemensamma kommun- och regionägda Ostkustbanebolaget nu ändå förmått visa finns. Tack. Tack. Tack för det. Då går ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack, fru talman. Återigen, jag uppskattar verkligen engagemanget och jag måste nog säga att jag, i det senaste inlägget så finns det nog inget jag invänder mot. Jag tycker det är alldeles utmärkt argumentation att hur vi förstorar arbetsmarknadsregionerna och varför det är viktigt att satsa på järnvägen. Det jag efterlyste hos ledamöterna som ändå invalda i Sveriges riksdag och snart kommer att rösta om resurser till infrastruktur, det är ju lite konsekvens. Det går ju inte att å ena sidan tala sig väl för satsningar i sin egen hemmaregion och jag uppskattar verkligen också att det är en bred uppslutning. Det har ju varit min ambition som infrastrukturminister att se till att regionerna talar sig samman om gemensamma prioriteringar. Men faktum kvarstår att när vi i riksdagen ska rösta om resurser till infrastruktur så kommer ju ledamöterna i den här interpellationsdebatten med all sannolikhet, om de inte anmält något annat till sin gruppledare, att rösta för att det ska tas 30 miljarder kronor mindre pengar för att satsa på järnväg. Och då fick jag höra svaret här att när de tar vi från höghastighetstågen, ja, i nationell plan för de kommande 12 åren så är det 3 objekt som är stambanor för höghastighetståg. Det är Göteborg-Borås, det är Lund-Hässleholm och det är Linköping-Järna. Är det några av dessa objekt som då ledamöterna tycker ska bort? För nu är det lite sanningens minut. Jag tycker det är alldeles utmärkt att vi bygger ut mer järnväg. Och det är därför vi nu satsat 876 miljarder kronor och föreslår det i en proposition. Men det är ändå så att om man då sätter mindre resurser så måste man ju ta konsekvenserna av dessa. När det gäller Ostkustbanan, jag är i allra högsta grad för en fortsatt utbyggnad. Jag tycker det är otroligt viktigt för förstoring av arbetsmarknadsregionen, för kapaciteten, för att minska pendlingstiderna. Och det finns starka både regionala skäl men också nationella skäl för att fortsätta de stora satsningarna som görs. Även på godssidan med triangelsatsningen i Sundsvall som har varit väldigt viktig. Jag tror det är närmare 12 miljarder kronor totalt som du satsar som inkluderar den regionala medfinansieringen. Och det är bra. Det behöver ett industriland som Sverige. Vi behöver det både för att klara kompetensförsörjningen och minska pendlingsavstånden. Men vi behöver det också för att avlasta godstrafiken från våra vägar där det är fullt ibland på E4 eller E6. Vi kan göra det genom att satsa på sjöfarten eller för den delen på järnvägstrafiken. Och det är därför som vi har rekordstora 437 miljarder kronor i satsning på utvecklingsanslaget. Och ja, det är ju också sant. Det kostar att inte investera. Och jag tycker ju att berättelsen om när en moderatledd regering ändå tog bort Norrbotniabanan är en bra beskrivning av detta. Tänk om det inte hade gjorts. Då kanske det är så att vi hade invigt Norrbotniabanan nu. Det hade ändå varit otroligt viktigt för Skellefteå, för Luleå och för hela Norrlandsregionen att kunna ha Norrbotniabanan. Det hade säkert underlättat och förbättrat förutsättningarna för ytterligare investeringar i norra Sverige. Men på den tiden var det viktigare att prioritera annat och det är därför jag lyfter fram den diskussionen nu. Det är inte för att påminna om någonting som hände förr utan för att säga att det kan hända igen. Eftersom det ändå är så att Moderaterna själva har 30 miljarder kronor mindre i utvecklingsanslaget på infrastruktur i sitt budgetförslag. Återigen, jag uppskattar verkligen engagemanget och inte minst uppslutningen i regionen kring Ostkustbanan. Den är viktig. Den tillsammans med fyrspår Stockholm-Uppsala och satsning på Norrbotniabanan visar ju också hur man kan göra regionförstoringar och korta avstånden. Och inte minst liknelsen med effekterna för Sundsvalls flygplats tycker jag var intressant i det sammanhanget naturligtvis. Även om även Sundsvall har en fantastiskt fin flygplats. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Jörgen Berglund, Moderaterna, för ett avslutande inlägg. Varsågod. Fru talman. Infrastrukturministern vill ha svar på 30 miljarder från mig men vill inte själv svara på 300 miljarder vart de ska komma ifrån. Den som lyssnar får ju fundera på storheterna. Det är ju som så att om man
Tycker du att det här är en viktig satsning som ändå statsrådet ändå lyfter fram? Då blir det ju lite märkligt att hittills har han inte svarat på den här kopplingen mellan Norrbotniabanan som han pratar sig varmt om. Den kommer ju komma ner till fortfarande ett enkelspår om man inte bygger ut den här. Och faktum är att den här regeringen på de här snart sju åren har ju inte fattat beslut om några nya delsträckor. Man har ju finansierat upp de redan fattade besluten, precis enligt vanlig ordning som man gör. Och den här regeringen har ju inte ens, vi har inte hört Tomas Eneroth än säga att han åtminstone kan se till att det här blir en, att man ser det här som ett projekt istället för de fem. Inte ens det vill han säga. Han tycker att det är bra men är inte beredd att göra någonting åt det. Och sen som en kommentar, fru talman, triangelspåren i Sundsvall nämnde han. Jag får väl också upplysa infrastrukturministern att det, även det var alliansregeringen som fattade beslut om. Det är ju alldeles för lite tid när man interpellerar. Jag har ju lyft upp två perspektiv tidigare och det handlade om de stora industrisatsningarna. Det andra var frågan ut regionalt perspektiv. En ytterligare stor aspekt, fru talman, är naturligtvis miljöfrågan. Och bara för att förstå, om man ska transportera ett ton och bara släppa ut ett kilo koldioxid, då kommer man 2 mil med lastbil, men man når 900 mil med järnväg. Bara det i sig är ju ett skäl att investera i det här dubbelspåret. För, fru talman, vilka andra investeringar på mellan 15 och 30 miljarder kan matcha alla effekter som nya Ostkustbanan har? Det skulle jag vilja veta. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg härnäst till Viktor Wärnick, interpellant och moderat. Varsågod. Fru talman, låt oss först då klargöra frågan om de 30 miljarderna som infrastrukturministern nu har upprepat. Vi har alltså samma ram som regering, men lägger då de här pengarna istället, de 30 miljarderna, på underhåll. Och det behövs ju verkligen. Och låt oss inte göra detta av en höna av en fjäder i det här läget, utan det är det vi lägger prioriteringarna på jämfört med regeringen. Alltså 30 miljarder mer på underhåll än regeringen. Det skulle man också kunna göra en stor sak av. Men låt oss nu återgå till Ostkustbanan. Och trots infrastrukturministerns undvikande svar så hoppas jag ändå att regeringen kommer att prioritera utbyggnationen av Ostkustbanan som binder ihop Norrlandskusten vidare ner mot södra Sverige och vidare ut i Europa. Det handlar ju om kortare restider, precis som min kollega Jörgen Berglund har redogjort för allt från Hudiksvall, Stockholm. Det är restidsförkortningar på från 2.40 till 1.50 och från 1,5 timme till 1 timme för Gävle, Stockholm, för att nämna två talande exempel. Men det handlar också om förbättrad trafiksituation på vägarna. När mer gods kan transporteras på räls så minskas belastningen på vägarna. Och den bedrövliga situationen på 2+1-vägen mellan Söderhamn och Gävle kan kännas som ett gott exempel på varför tyngre gods behöver gå med tåg istället för lastbil. Men, fru talman, det handlar också om miljönyttan. Det absolut mest miljövänliga sättet att både resa och transportera varor är ju med tåg. Om ett dubbelspår längs Ostkustbanan skulle snabbare tåg kunna trafikera sträckan upp till 250 km i timmen. Och jag är fast övertygad om att det är bättre att rusta och uppgradera nuvarande stambanor än att, som regeringen föreslår, bygga nya stambanor för höghastighetståg i södra Sverige. Mellan 23 och 41 miljarder beräknas dubbelspår i Ostkustbanan kosta. Och det är mycket pengar, men en västanvind jämfört med de 230 miljarder som Trafikverket beräknat att höghastighetsbanorna kommer kosta. Om det ens räcker, det får vi väl se. Och regeringen har ju sagt att man vill bygga. Fru talman, detta är inte en partiskiljande fråga för alla oss som verkar och bor här. Min förhoppning är att detta blir en realitet. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack återigen för engagemanget och behöver påminna ledamöterna om att det var en S-ledd regering som utökade satsningarna på just dubbelspårsutbyggnaden mellan Gävle och Kringlan. Det är en satsning på närmare 6 miljarder kronor för att tydligt markera. Och nu vill vi också naturligtvis kunna fullfölja den satsningen. Det är så det fungerar. Och vi kommer ju när riksdagen har ställt sig bakom, om riksdagen ställer sig bakom den
historiskt stora ram på 876 miljarder kronor så är ju faktiskt det så att då ger vi uppdrag till Trafikverket att påbörja arbete med åtgärdsplanering. Trafikverket kommer tillbaka med förslag någon gång i november om processen fungerar som det är tänkt. Då går det på remiss och sedan ska regeringen ta ställning och presentera en satsning under våren. Och jag kommer, kan ju berätta för ledamöterna, att under hösten i så fall att också åka runt och träffa alla regioner och ha bra diskussioner med region- och kommunalråd och andra. För det är ju så, hos region- och kommunalråd i hela landet, oavsett partifärg, så finns precis som jag märker i den här diskussionen en stark uppslutning bakom satsningar, vare sig det är Ostkustbanan, Uppsala, Stockholm, Göteborg, Borås, Lund, Hässleholm, Ostlänken, Norrbotniabanan, Sydostlänken, alla de satsningar som vi nu rymmer i nationell plan och vill fortsatt kunna finansiera och ta ansvar för, finns det hos regionala politiker, hos näringsliv, hos handelskammare en stor uppslutning bakom. Men här i Sveriges riksdag finns ju den lilla detaljen att nationellt finns hos, inte minst Moderaterna, en önskan att faktiskt dra ner just satsningen på ny järnväg med 30 miljarder kronor. Det kommer att få effekt när man så småningom ska finansiera de objekt som nu ligger i den kommande nationella planen. Därav den lite obekväma frågan för två ledamöter som jag ändå uppskattar engagemanget för Ostkustbanan för. Att ni kommer ändå sannolikt att rösta för ett förslag som, om det skulle gå igenom, innebär besparingar på satsning på ny järnväg. Tack för det. Därmed var debatten med anledning av interpellation 782 av Jörgen Berglund, Moderaterna, dubbelspår Härnösand-Sundsvall-Gävle och interpellation 790 av Viktor Wärnick, Moderaterna, prioritering av dubbelspår i Ostkustbana avslutad. Kammaren debatterar då svaret från infrastrukturminister Thomas Enroth, Socialdemokraterna.